Hallå mina vänner och välkomna tillbaka till Josh's Crafted Worlds. Här på en halvmustasch heter jag som är Danne. Och idag ska vi gå in här i Chili Hot Isles Slip and Slide Isle. Och det kommer bli spännande. För jag tror det kommer vara en sån slip and slide. Och jag har ingen aning om hur svårt det kommer bli. Men det kommer bli kul. Jag gillar att hoppa tillbaka till det här spelet igen. Typ random då och då. För att det är så mysigt och det är så lugnande och det är så skönt. Och så kan man chilla lite grann, för en liten stund. Det är okej. Det behöver inte vara så mycket action hela tiden, tänker jag. Och därför är det så fantastiskt att köra det, för man blir bara gott humör. Yoshi! Yeah! Awesome! Ooh! Ooh! Okej. Yeah! Okej. Okej. Blup! Got him! Så ska det se ut. Kan man hoppa på dem där? Ah! Åh nej! Ah, nej! Ah! Och alla mina ägg! Mina fina ägg! För tusan! Boink! Det här var lite besvärliga, måste jag säga. Just för att de var så slippery. All right. Åh nej! Ah, jag vill upp här! Okej. Okay. Det är frågan om vi ska för att gå vidare hitåt. Nej, det ska vi inte. Där måste... Oh, rädda mynt! Det som jag alltid failar på. Kan jag ta dig och kasta dig på den här? Ha, det kunde jag. Nice. Värt det! Spara man på lite grejer. Oh! Yay! Yeah. Awesome sauce! Åh, nej. Ja, det är en väg ner där. Ah, jag tänkte varför ska jag? Wow, skjuta, det tar jag. Det är min kompis nu. Hej kompis. Var det värt det? Nej, det var det inte. Oh my god, jag hoppade ner på random. Åh, han vill ha en kompis. Oh. Och så kommer han hjälpa mig få upp den. Åh, kompis. Åh, vad är fantastisk. Min nya kompis. Min nya bästa vän. Apan. Okej. Okay. Oh my god, det där är adorable. Åh, så bra. Åh, så mysigt. Åh, så bra. Ja. Yeah. I get it. Hopp. Så ligger man så här. Åh nej. Oh my god, yes. Jag älskar det här banan, det är fantastisk. Hopp. Hopp. Yeah. Ej. All right. Fullt HP. Oh. Oh. De här var gubbar i... Ja, oh, vi måste få ner den mer. Okej, jag fattar. Det här var ju som... Den fanns både som... som fiender och som bossar i Yoshi's World. Åh nej, nej vad gör jag? Ah! Klantan säger jag bara. Kan man inte dutta ner här? Oh. Lite till. Oh. Ah! Nej, tusan. Det går. Och jag får en precis alltså. Och sen så lite till. Och så upp. Upp. Nej, vad gör jag? Åh. Okej, det här var svårt. Ha. Hey! Macaroni. Oh my god, vad var tvungen att göra för att komma vidare så. Ja, det var ju fantastiskt. Kan du skjuta så får vi uppåt? Ooh. Okej. Okay. Vad bra. Oh my god, yes. Chip. Tackar. Åh nej. Åh nej, jag hoppar ramla ner. Okej, det är lugnt. Ooh. Okej. Okay. Thank you. Tackar. Glöm den här, är det någon som är? De har båda två. All right. Tackar. Diggi. Oh, chip. Tackar. Ta med dig också, kompis. Um.
Okej. Hopp. Och jag är rädd. Men kan jag... Oh, okej, okay, så bra. Det var så svårt att komma upp där. Nähä. Och så utpekande. Ah, got him! Ge mig lite grejer. Tackar, tackar, tackar. Upp. Nej, nej, nej. Det. Så här är det. Jag vill bara ha lite äggkompisar. Så. Right. Du. Yeah. Ge mig de coins. Tackar. Nu är du. Okej. Okay. Ska vara snabba. Nej. Okej. Ta dig. Yeah. Snyggt. Jag var alltså stressad där. Men jag tror att man har ganska gott betyd egentligen. Så man behöver inte vara så stressad. Som jag alltid är. Tackar. Alright. Oh my god. Tänk, fattar vi vad mysigt man har haft när man gjort det här spelet. Alla bara, nej men jag har en idé. Vi gör en som ser ut som lite massa istappar som ser ut som tänder på figuren där. Det är också fantastiskt. Tackar, du får med mig kompis. Min nya vän Sven. Yeah. Got him. Boink. Jag kunde på den istället. Gjort. Kan vi? Nej, jag vill ha en boost. Jag vet inte varför det ska gå. Okej, jag trodde det var okej. Det är lugnt. Nej! Yes! Jag missat en! Tusan. Varför är det alltid så här? Ej! Jag tar med den här kompisen i munnen här, det är bra. nästan 300 mynt också. Det är bra. Awesome. Det här är verkligen bara mys. Det är bara skönt att hoppa in i det här spelet ibland och bara köra. Och bara vara. Vi har så galet många smiley flowers. Det är helt crazy. Men jag gillar det. Alright, så ska vi se här. För då om vi... Vi får se om vi låser upp en ny värld här. Mynt. Vi måste köpa en ny dräkt kanske. Vi måste se vad som finns. Det var ingen boss i den här världen alltså. Noll. One turn free. Nej men då, tackar och bockar. Det är inte illa. Vi har två. Insert coin. Han var grön. Det är lugnt. Då får vi en. Tropical cap. Det är lugnt. Ge mig mer. Mycket har jag. Jag har mycket. Så, tre stycken. Bling. Gröna allihopa. Kom igen. Jag vill ha den där guldet. Octopus. Och Aurora Curly. Kawaii. Så nice. Tackar. Right, de fick mig att spendera pengar där bara för att det var gratis. Tusan. Vi går in nästa värld. Yay! Hallå! Tjena! Jag behöver 20 smiley flowers. Ja, men det är lugnt. Du kan få lite grann av mig. Jaha, så det räcker att bli över min vän. Nu fick du gott med energi. Är du lycklig nu? Jag är jättelycklig nu. Jesus, välkommen till mitt kalla paradis. En igel där i bakgrunden. Nice. Det är verkligen härligt att vara här i kylen. Vad gör du här borta? Vad? Gems letar du? Okej. Jag såg en liten kreatur där ute på hörbet som letade efter någonting också. Jag tänker pingvinen och skrattar åt han för han är så konstig. Men du kanske är bättre än dum. Okej. Alright. Chill Hot Isle. Frågetecken. Är det som boss? Hoppas det. Jag gillar den bossen från Yoshi's Island. Hon är fantastisk, första bossen. Det är så sjukt weird. Så löjlig boss det var. Man vann över den genom att få den att skämmas. Så det blev pinsamt. Ja, det är så roligt. Hello. Vänta där lite grann, Yoshi.
Ja, ah, nej okej. Okay. Ja, ah, det är något skratt åt dem där, okej. Okay. Vi är inte alls i vägen. Gemmen är våra. Flytta på er. Ja, majestät. Var försiktig nu. Vårdlösa majestät, gör det med. Ah, den bollen. Jag är faktiskt naturlig på det sättet, okej? Okay? Ni har avsökt mina skills. Just det. Ni tror inte, du tror inte att du är bättre än mig, va? Det tror jag nog att jag är. Ja, men jag är bättre än dig. Va? Hur vågar du säga så till mig? Åh, oh, nej! Åh, oh. Oh, en spikighet! Åh. Åh, oh, nej. Åh, det är ditt fel, Yoshi! Ja, vi ska se hur du tycker om att bli kastad i havet, grabben! Åh, oh, nej, det blir boss. Åh, oh, yeah! Åh, oh, yeah! Åh, oh, nej. Åh, oh, nej. Oh, okej. Okay. Oh! Åh, oh, nej! Oh my god, det blev en sån. Åh, oh my god, det är en ballong. Åh, oh, så gud. Det är fantastiskt. Boink. Åh, oh, det här gjorde min dag. Åh. Oh. Åh, oh, det är en kork som vi ska få lava med. Jag förstår. Yes. Trubbel. Bred dig på det. Burt ball. Bollen Burt. Hej, bollen Burt. Ska jag hoppa under dig eller är det en grej? Ska jag vänta? Jag vet inte vad man vill hoppa under. Boink. Ja, oh, okej. Okay. Boink. Yeah. Jemme, jemme, jemme. Kolla på dem. Okej. Okay. Åh, oh, nej. Ah, nej. Ursäkta mig. Okej, okay. All right. Boink. Åh, oh, nej. Åh, oh, nej. What? What? Ah, jag är oberedd. Nu får jag skärpa mig. All right. Nej, nej. Oh. Oh, nej. Yeah. Yes. Poink. Yay. Got him. Okej, okay, ska vi inte dö nu då? Okej. Okay. Boink, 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 boink. Oh, nej. Oh, nej. Jag skjuter faktiskt sig själv. Åh, oh, så löjlig. Så bra, boss. Okej, okay. Vad vill du gräva? Åh, oh, åh. Oh. Åh, oh, nej. Åh, oh, nej. Åh, oh, nej. Åh. Oh. Åh, oh, bara av hela tiden. Det är fantastiskt. Åh. Oh. Yeah. Korken. Ah? Åh, oh, blir det pinsamt nu, eller? Byxorna. Åh, oh, nej. Ah. Ja, oh, det blir så pinsam för stackaren. Det får alltid bli så pinsam. Burt! Åh, oh, ballonen Burt! Åh, oh, min favoritboss hittills. Nej, jag glömde byxorna. Oh. Oh! All right. Det var en gem här, okej. Okay. Ja, men då så. Vilken grej. Oh, yeah. The dream gem. Mm-mm-mm. Hej, gröna Yoshi! What's up? Du tar den här dit bort, eller? Ja, ah, det är bra. Hej då! Awesome, so awesome! Di-di-di-di-di-di-di! Oh! Ah, ja, men vi tar ju 2 av 5 gems i alla fall. Yeah! Ah, bli glada allihopa. Känn glädjen. Jag vill att zonen där mitten ska bli glad, men... Han får inte allt det här livet. Oh! Åh. Åh. Åh, nej. Okej, okay, zoom out. Ja, så det var dit jag gick nu, okej. Okay. Men då borde jag egentligen gå hit bort och gå den vägen uppåt. Och sen så går jag, för då hinner jag, då går jag som naturligt genom alla banor. Tänker jag. Det var inte så att det var en genväg här, eller? Var det? Upp, det var det, okej. Okay. Gå vitåt. Di-di-di. Hallå! Åh, oh, jag behöver 10 smiley flowers. Ja, men det kan du få. Drink.
Varsågod, kompis. Mer robotkompisar ska få lite mer energi. Så jag kan öppna upp alla världar åt mig. Åh, tack så mycket. Nu blir jag verkligen glad. Aha. Brononang. Dada! Ah. Välkommen till Dinoöknen. Dinoöknen, det kommer bli fantastiskt. All right. Dino Smash, yeah. All right. Det är 6 stycken gömda blommor och sen är det alla de vanliga utmaningarna. All right. Jag är redo. Jag är redo för trubbel. Jag är redo för ett ega. Det är som så här, det är som verkar så kreativa världar hela tiden. Man blir bara glad. Yeah. Oh. Oh. Ja, ah, det här såg jag UFO och Kim köra lite på Kims kanal tror jag var. Det är fantastiskt. Yeah. Hör du? Aha. Ah, vi kanske kommer behöva vara här uppe också. Ja, ah, kolla. Ah. Inte bara. Åh, oh, nej. Åh, oh, nej. Åh, oh, nej. Okej, okay, och så. Åh. Oh. Ja, ah, det var bara vanlig. Det är lugnt. Bam, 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 bam. Bam! Hey, smiley flower. Awesome. Yeah, got him. Man är lite, inte ens bråttom på den här sitter ju bra. Hej hörni! Ah, jag kom inte upp där. Det är lugnt. Broink. Ah, vi tappar min kompis. Ah, ja. Hej. Oh! Hör du? Okej, okay. Följ med mig kompis. Oh, au! Au! Ah, följ med mig. Okej, okay, det är lugnt. Upp. Så gör vi så här. Oh. Och där. Och så gör vi så här. Och så gör vi så. Och så gör vi så. Och så gör vi så. Yeah! Jag vet inte om man kan skjuta bort honom egentligen, men... Så här blev det. Jag har ingenting jag ångrar i det här. Hej! Följ med mig, kompis! I need your bro. En till sån här direkt. Wait, what? Varför vred inte om för? What? Det vred inte upp mig. What? Kanske jag som missar någonting. Det är inte förvånar mig. Oh. Oh. Ah! Jag är helt bara glad. Oh! Ah! Ah, hör du? Au! Oh. Skräp. Hör du, vem är det som är starkast? Det är du och jag. Ja, okej, okay, lika. Okej, okay, vi är lika starka tydligen. Hej! Awesome. Bra för heal också, jag behöver det ibland. Klantan. Åh, jag vill... jag som bara vill upp och... Så, okej, okay, bra. Så upp. Hej. Är det smiley flower? Precis därför man ska upp. Fantastiskt. Bam, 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 bam. Got nothing on me, man. Yeah! Åh, ge mig! Ah, det här! Det känns som att vi hittar mycket bra grejer på den här banan faktiskt. Var det en smile för att vi missade där borta med den där konstiga utmaningen som inte blev någonting för mig? Så har vi missat den, så kolla. Japp! Oh, irriterande, du svängde inte upp för mig. Kanske inte ska det, kanske jag ska bara missa någonting. Au! Åh! Åh nej! Åh, jag tog den! Yes! Awesome, jag tar aldrig de röda mynten. Det här var ju fantastiskt. Fisk kan det räcka. Jag hoppas att vi får röda nu. Boink, en del. Åh nej. Ja, så kan det gå. Jag är redo. Ge mig hemligheter. Hemligheter. Inga hemligheter. All right. Åh nej. Okej. Åh. Åh. Okej, det är bra. Det är bra. Jag vet inte om jag ska ner på den där, jag tror inte det. Vi kör med. Åh nej, åh nej, åh nej, nej. Hör du det? Åh. Ej! Okej. Åh, ner. Åh! Nah, det var precis för den står rätt här nu. Ja, de har inte fått den där uppe så jag har inte gått hela vägen. Nice. Men nu frågan, finns det hemligheter under? Finns det hemligheter under? Frågar jag. Hemligheter under. Så. Bank, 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 bank. Ingenting. All right. Man har tur. Va? Hopp.
Nej, inga hemligheter under tusan. Jag ville så gärna ha hemligheter där, men ja, så kan det gå. Hejo! Yay! Dino Yoshi for the win! Det ser så skumt ut på det där. Med den där dinoskallen på. All right. Jag hittade inte alla ändå. Åh, det var en kvar någonstans! Alltid så här. Jag får aldrig de röda mynten. Tusan, jag vill bara ha röda mynten. Ja, så kan det gå. All right. Vi kan kolla den här världen. Ska vi kolla också var det finns 10 typer. All right. Så 150 styck. Kan jag casha in? Vegana. Vegana. 25. Åh, en röd i alla fall. Ja, men ingen guld här inte. Okej, hot sauce. Stark sås. A green push cart. Nice. Lil Skeletor's skull. A brick. Ja, kreativt. Red bucket. Fantastiskt. Vilken grej. Det där är jättekul. Det är mysigt att gå in. Jag kör inte det här spelet ofta. Jag gör det bara helt på random. Och jag tycker bara att det är mysigt. Så jag gör så helt enkelt. Jag har den här videon här. Vill ni se mer så lämna en kommentar. Och lämna en tumme upp för den igen. Och så ses vi i nästa video. Det kommer bli jättebra. Nästa gång, jag ska stanna upp. Hej då!